Ja, titta. Det är en bra möjlighet och returen då, Ilić. Och Marko Nikolić som iscensatte det där anfallet. Där såg det ut med Nikolić, den nyinkomne. Och så Nilsson och Ilić, så nära. Gör tecken. Och så kommer det mot den närmsta stolpen. Och här är det 1-0 i alla fall. Ja, då kommer målet till slut. Och det är 1-0 för Syrianska. Och det är Katurgi som gör målet. Inhopparen. Då fick han göra mål i alla fall. Och 1-0 för Syrianska och vild glädje. Ja, de där fasta situationerna. Det har varit på gång tidigare. Och nu får de utdelning till slut. Och så här såg det ut med Ilić hörna. Och så småningom så dyker bollen upp framför Katurgi där som kan sätta dit bollen. Och blir väldigt glad. Byter kant mycket bra. Crosspassning över till Wernersson. Wernersson tillbaka mot Bok som rullar in 2-0 för Syrianska. Robin Bok gör sitt andra mål för säsongen. Och gör det väldigt bra. Och vi har 2-0 för hemmalaget. Ja, de har jobbat sig till den här 2-0-ledningen. Robin Bok, målskytt. Och så här gick det till, var Wernersson till Chanko som får med sig, eller till Robin Bok ska jag säga, som får med sig bollen och tåar in den närmast bakom Gustav Jansson. Eid ska få slå den här frisparken. Åh, den är väldigt hög när den går över målet och nu tror jag att Zizic blåser av det hela. Ja, det gör han. Och det är applåder från hemmapubliken för att Syrianska har vunnit den här matchen. Man har gjort det med 2-0. Och det var en välförtjänt seger får vi säga. Spelarna hyllar publiken. Efter den här segern så ska vi ändå titta på